Taden, Tadenusse. Taden im Mundenusse. Ja, ja, Taden. Taden, das Dure. Das Dure Stungen Taden. Nu räcker det, sa jag. Nu räcker det, sa jag. Ja. Nej, gör det inte då. Ja. Lyssna, filma det. Nej, nej, nu räcker det. Nu räcker det. Vänta, vänta, vänta. Så, nu räcker det. Nu räcker det. Hej. Nu räcker det. Nu räcker det. Hej. Hej.